Hej och välkomna som vanligt till vårt fredagsprogram Ofiltrerat med mig och Pontus. Denna vecka har varit väldigt spännande och eller, som alla andra veckor. Men denna vecka har vi mötts av ett totalt haveri från Centerpartiets ungdomsförbund. Är du förvånad Pontus? Ja, jätteförvånad. Det är... Det känns som idiotin från moderpartiet, Centerpartiet, går ner till SUF. Eh, eller om det är tvärtom, det är lite oklart vart... vart ja, det är vart, det som är frågan. Går. Är det ungdomarna som redan är eh, sämst som blir moderpartiet? Eller är det moderpartiet som smittar av sig på ungdomarna? Jag tror faktiskt på det första. Det, det, det var att Centerpartiet ville legalisera i, i princip, ja, ta bort byxmyndighetsåldern. Det har ju uppenbarligen letats upp i moderpartiet så att säga. Just det, det finns ju lite kopplingar däremellan. Det är lite jobbiga oh. kopplingar. Ja, lite. För er som inte känner till så hade, har då SUF, som de då kallas, fått en ny ordföranden mm. och den här eh, tjejen då skulle ha gjort någon slags cool hip introduktionsvideo som skulle locka unga eh, vilket eh, har gått och blivit viral um, och den såg ut ungefär så här. Hon pratar ju om då att Britt-Marie 45 ska flytta på sig och det lät så här. Vi kan inte ha en lagstiftning som skyddar Britt-Marie 45 som har suttit kvar i fikarummet i flera år i stället för hårt arbetande unga. Hej då, Lars. Okej, okay, så hon säger alltså hej då till Britt-Marie som bara sitter i fikarummet. Mm. Fint med tanke på att alltså, min erfarenhet är väl snarare att det är ja snorungar till ungdomar som är lata och inte orkar komma in till jobbet för att de är pollenallergiker. Liksom. Det är min erfarenhet. Men sen för den delen, alltså, man kan ju tycka att man ska reformera LAS. Det tycker väl jag delvis också att man ska göra. Men alltså, på sättet hon gör det, alltså, det får mig att vilja ha kvar LAS. Alltså på riktigt. Det här är så osympatiskt. Ja, ja, alltså Så jädra osympatiskt. Och framför allt när man pratar om alltså, Britt-Marie som 45. Mm. Alltså 45-åringar, de skulle vara ett problem. Mm. Det, är det är helt omärkligt. Det, det är väl snarare de som har varit med och betalat skatt här, till skillnad från då Elin 18 som får för sig att nu ska vi reformera arbetsmarknaden, skaffa LAS, Britt-Marie kan ju dra någonstans. Men tyst Elin. Ja. Det, det är Britt-Marie som har betalat för alla de uh, afghaner som uh, Centerpartiet och regeringen har drivit igenom ska få stanna. Så uh, det är Britt-Marie som har kämpat mycket mer än den här, de här suf som tror att de kan rädda världen. Mm. Och uh, detta blev ju då viralt på Twitter. Mm. Och det kom ju fram uh, både den ena och den andra mimen bland annat. Så fick vi se Chad... Chad <laughs> Paris versus Marie vs Basic sofbrud. Och det är ju så roligt. De säger att vi legaliserar pedofili, gnäller hela tiden. Uh, ja, räddar världen. Jag gillar Britt-Marie, rallar svinga varje pedofil hon ser. <laughs> ja. Ont i ryggen, går ändå till jobbet och kör för fan. <laughs> ja. Klassiskt. Ja. Mm, och uh, det... även den här. Hej Britt-Marie, vi behöver <laughs> prata. Och det man möts av, Annie Lööf. Det här gänget. Ja, mardrömmen. Alltså, Annie Lööf är nästan värre än vilken piketstolpe som helst. <laughs> Stackars Britt-Marie ändå, i alla lägen när Centerpartiet kommer och ger sig efter henne. <laughs> ja, här, men alltså det är alltså riktigt osympatisk dynga. Alltså, Klipp jag och skaffa ett jobb istället. Herregud. Alltså, skulle jag någonsin bli politiker, gud förbjuder. men då min, min fråga skulle ju vara förbjuda ungdomsförbund. Alltså på riktigt, det är ondska. Ren ondska alltså. Men det roliga var att nu så fick efter all den här kritiken så skulle de då få möjlighet att besvara kritiken i TV4. Så det och det såg ut så här. Det finns redan i dagsläget väldigt mycket lagstiftning som skyddar mot godtycklig uppsägning. Men om du förtydligar, hur ska man säkerställa det? Men genom den lagstiftningen som finns idag. Det finns redan otroligt mycket lagar som skyddar människor från godtycklig och vi, uppsägning. Vilka okay, det? det bland annat lagen om ja, föräldraledighet. Det finns lagen om... Eh, ja, det finns helt enkelt väldigt mycket olika sorters lagstiftning som jag helt ärligt inte har exakt namnet på huvudet idag. Precis. Om du inte har rätten och lagen om föräldraledigheten inte finns, då kommer du ju få sparken från ditt jobb. Just det, ja, Just är. det. Lagen är... om föräldraledighet. Precis. Helt, ja, nej, det är ganska, helt ganska helt korrekt. Väldigt dåligt exempel. Ingen som helst förståelse för vad som finns här. Men absolut, prioritera unga som vill komma in på arbetsmarknaden. Så Britt-Marie som fikar kan ja, få sparken. Och Det är så himla tråkigt att Britt-Marie är... Det kan vara en sjuksköterska som kämpar i vården. Det kan vara en lärare som sliter med våra unga och försöker utbilda dem. Det kan vara Britt-Marie som jobbar inom äldreomsorgen som tar hand om våra äldre. Det är så sjukt att man väljer att, ja. att ha en så osympatisk referens. Ja, alltså, vilka tror de är målgruppen med den här sortens så här video? Kaxiga video med en så här ungdom som står och i en skjorta och ser kaxig ut och säger du Britt-Marie. Ta och lämna plats hos oss nu som aldrig har haft ett arbete i hela vårt liv. Det är liksom räds, det, din, mål, din målgrupp är ju liksom Annie Lööf's i, i Stockholms innerstad. Det är ja. så influencerbrudar. Det är Jesus. den målgruppen. Jag skäms och jag rädds verkligen. Vår, Sveriges framtid om det här är vad... Vad händer med liksom det här med att göra sitt jobb, kräv din rätt. alltså hela, he, Gör din plikt, kräv din rätt. Att, att, att kämpa, att, att bygga upp landet. Att, att liksom vara, Jag vet mina, min pappa började jobba när han var typ så här 12. Mm. Ja, men alltså, som sagt. Hon kan ju tycka att alltså, turordningsreglerna är ju ganska så här, stela och de är inte anpassade till dagens arbetsmarknad. Men för herregud! Gör det på ett bättre sätt. Det här är det sämsta sätt. Du, du kommer inte få med det på någon om du håller på så här. Han, handlar det om att man måste trycka ner andra för att lyfta fram unga så är det helt fel tillvägagångssätt. Du, du, ja, ja, du kan ju göra det med humor, liksom. skämtaktig. Men det, hon framstår ju bara som ja, översittare. Mm. Och folk mm. gillar ja, i, ja, i regel inte översittare. Nej. Och på tal om uh, knäpp personer, alltså Centerpartiet, mm. så har ju de eh, historiskt som vi vet varit drivande i eh, hela processen med att behålla eh, de gymnasieafghaner som kom till Sverige mm. på felaktiga grunder eller fick egentligen stanna i Sverige på helt felaktiga grunder. Mm. Eh, och eh, en av de här eh, afghanerna som fick stanna är Tamim Sultani, som sitter så här, han har nu gjort sig tyvärr känd för dådet i Vetlanda. Mm. Och eh, det har ju uppmärksammats eh, nu denna veckan igen eftersom idag så har ju då rättegången mot Tamim Sultani inlätts. Mm. Och eh, någonting som DN i veckan har grävt fram är att eh, Tamim, I samband med Vetlandadådet så var det även många som tyckte synd om den här Tamim Att det var synd om honom och Nu har det kommit fram att han skulle inte ens befunnit sig i Sverige Från allra första början Han sökte asyl i Norge och fick då avslag Och istället för att då åka hem som man bör till sitt land eller ja, något, Så valde han att komma till Sverige och söka på nytt och Vad säger detta om vårt regelverk i Sverige? Alltså det är, ju så, alltså det är ju så oerhört provocerande. Alltså staten eller regeringen leker med våra liv, bokstavligt talat. Alltså vilka är det som måste dö för att regeringen ska fatta att de leker med våra liv? Alltså är det någon bokstavligt talat i Rosenbad som måste bli knivhuggen och tarmarna vräker ur magen? För att inte nämna liksom tjänstemännen i Migrationsverket. Som inte ens kan ta reda på att han har sökt asyl i Norge innan. Och om de dessutom visste det. Och ändå ger han asyl. Eller låter han stanna kvar i landet. Alltså, vad det är det just... för alltså, det känns fel på? Det där är ju jätteviktigt att betona här. För att I Norge så hade han också ett afghanskt pass. Ja. Eh, som, som uppgav att han var eh, född 88. Eh, då. Och sedan i Sverige så uppgav han att han var född 10 år senare, alltså 99, och skulle då på något sätt vara ja, 22 eller 20 eller något sånt. Men ja, ja, han så då, ser ju då, verkligen ut som en oskyldig 20-åring. Alltså då enligt när han då, eh, enligt hans egna uppgifter här i Sverige, sökte asyl i Norge, då skulle han alltså ha varit 16 år. Ser han ut som att han var 16 år för sex år sedan? Eller? Alltså, det här är ju alltså, bananmonarkin i Sverige. Vi släpper in folk som uppenbarligen ljuger om sin ålder. Det här är ju inte första fallet. Nej. Det här är ju en av hundratals, om inte tusentals, mm. som har ljugit om sin ålder. Som uppenbarligen ser ut som 50 plussare, men får lajva barn. Mm. Alltså, det är så provocerande. Dessutom när de är våldsamma och begår våldsbrott. Alltså, det här, ja, Drottninggatan, där är också en som inte borde vara i Sverige. Han var mm. här. Ja precis. Och DN har ju då tagit kontakt med Migrationsverket och ifrågasatt hur, hur det kunde bli så här. Mm. För att de har ju verkligen, vi har ju verkligen fått se de yttersta konsekvenserna av tjänstefel i det här fallet. Mm. Och då hänvisar ju de till sekretess. Så det är ja, ja. enda de fick som svar från Migrationsverket. Var det ifrån? Typ SVT, personalfrågor. När en journalist ligger med en islamist, liksom. men då är det personalfrågor. Och nu när Just. det är Migrationsverket, då är det också personalfrågor. Sekretess. Ja. Ja, det, är ja. så, det är liksom... Och, ja. ja nej, men alltså, de här, de här tjänstemännen, alltså, sorry to say, men de ska sitta i fängelse. Alltså på riktigt. Det här, det här, det här det ska inte få det får, det får inte gå till så här. Det är ingen som tar ansvar. Regeringen säger att det inte är deras fel. Migrationsverket säger att det är sekretess. och ja, De kommer väl skylla på att det var en borgerlig regering på 90-talet till slut. Just det, och att de var naiva. Mm. Det är så fruktansvärt. för att Jag gjorde ett annat inslag i veckan, på Rakt på sak, kring just det här dådet och gick igenom förundersökningen. och Det har varit så fruktansvärda uppgifter, Så det, det är vidrigt. Att, ja, det var tufft att ta sig igenom den. Alltså, tarmarna på hans första offer höll på att trilla ut ur offrets kropp. Mm. Och detta samtidigt som Tamim var ute på fri fot och fortsatte jaga ner människor och försöka ja, men knivhugga dem. Och, och, och det var sju personer som, som blev drabbade av det här fruktansvärda våldsdådet mm. av, av Tamim. Och han skrek ju eh, Abdul Akbar, han skrek ju uppenbarligen fel och han är ju analfabet. Så det är, alltså det är hela, hela situationen är så befängd så det, det är fruktansvärt. Att, att det är ingen som tar ansvar för det här. Nej, men nej, alltså det är riktigt, och så, nej, inte bara det att de inte tar ansvar. De säger att det här har ingenting med invandring att göra. Just det. det är ännu mer provocerande. Så, du, du erkänner inte ens problematiken. Du, du aktivt säger att du har absolut ingenting med det här att göra. snart tvärtom. De skulle ju bara beskylla det här som, ja, men som man gör mäns våld mot kvinnor. Det här har ingenting med invandring att göra. Absolut ingenting. Invandring påverkar inte brottslighet. Det påverkar inte dödsfall. Mm. Det är konstigt, det måste varit liksom spöket Laban som dödade folk på Drottninggatan. Då. Men någonting som jag tror att många kanske spekulerar i. det här var ju ett Först så var det ju ett misstänkt terrorbrott och sen så avskrevs detta. Nu när förundersökningen har kommit fram och jag, jag har läst lite i det och det är, fler, det är både ett offer som uppger att han har skrikit al Akbar, det är polisen uh, vid gripandet uppgett att han skrek al Akbar och han själv har du uppgett att han skrek Abdul Akbar. Mm. Uh, när detta kommer nu gå till um, alltså rättegång, vad mm. tror du vi kommer se? Tror du att det kommer vara några frågor om terrorbrott eller, eller kommer man bara gå vidare med, med de här sju misstänkta morden? Alltså, jag tror ju kanske... Eller mordförsöken, rätten... mordförsöken vill jag betona. Ja, ja. Alltså, de kommer ju säkert fråga om det är i rätten. Det, det skulle inte förvåna mig. Alltså, vad var ditt syfte med det här? Varför gjorde du det? Vilka var din, dina motiv? Mådde du dåligt? Järna, järna, järna. Men det är inte direkt så att narrativet från media kommer att vara att det här var hade eventuellt religiösa förtecken, alltså motivation. Alltså, Var helt tyst. Ja, ja, men, alltså, men i slutändan så är det irrelevant. Han skulle inte ha varit här och om han är psykisk sjuk eller inte, det är skitsamma. Han ska inte vara här. Mm. Alltså, terrordåd eller inte, han ska inte vara här. Punkt. Han ska ut. Och han fick ju som sagt först uppehållstillstånd och sen så försökte han förlänga det och sen så Ja, på grund av gymnasieamnestin så fick mm. jag ju då stanna ännu längre och mm. sen så försökte jag söka på nytt. Så kan mm. du tänka dig hur många processer det har gått igenom och den här människan har fått stanna i vårt land där han inte ska befinna sig här från allra första början och nu får vi se konsekvenserna av den förkastliga invandringspolitik som faktiskt råder i det här landet. Mm. Och gymnasieamnestin är bara en liten del av den. Men det här är en direkt konsekvens. Det är pinsamt. Mm. Och, att, och att inte Centerpartiet alltså, går ut och gör någon slags... Jag vet inte. Tar ansvar. Mm, ta ansvar. Varför ska de göra det? för De tar inte ens ansvar för att folk gullrar med pedofiler i deras parti. Det är klart att Annie Lööf har ett ansvar. Här. Centerpartiet har ett ansvar här och, och med liksom, medmänsklighet. Men vart är medmänskligheten för svenska folket, svenska medborgarna? Alltså, för att inte tala om alla med, alla med invandrarbakgrund som har flytt hit till Sverige för att slippa de här galningarna. Mm. Okay, vart är medmänskligheten för dem? Den här övre, okay. fin, välmående, övre medelklassen i Sverige. Det är de som, de kan ju flytta undan från det här. De, men vi andra ska ju drabbas av det. Istället så har Annie Lööf för mycket tid med att jag skyddar pedofilvurmar i sitt parti. Hon har för mycket tid med att, eller hon lägger för mycket tid på att uh, filma sig själv, ge sig själv beröm på Youtube. De har för mycket tid med att bry sig om Britt-Marie, 45, som försöker slita för det här landet. Ja, men jättebra Centerpartiet. Tack så mycket mm. för att ni finns. Super. Super. Ja. Men på den... Så vill jag tacka som vanligt Pontus för ditt väldigt positiva, vårt väldigt positiva inslag och eh, så länge så får jag säga tack så mycket för att ni tittade på Riks på ofiltrerat och eh, trevlig helg!